coolt ställe. Vi kommer nog aldrig komma till båten riktigt. Vi bara fastnar vid olika andra ställen. Ska du hoppa in? Oj. Jag vet inte om jag vill gå in. Oj, en mäckgrop. Jag har som drömt om en mäckgrop. Fattar vad fett det är att köra in en bil och bara... När man ska mäcka under den. Vi kanske ska åka hit och fixa bilen. Nu måste man ju typ gå in och kolla lite. Oj, det går att gå in. Oj, gamla toaletter. Vad står det här? Lasse, Gurra. Men här var det inte så mycket man kunde se kanske. Radiostyrd någonting. Det var ju lite häftigt. Men jag undrar. Det måste ju finnas en trappa någonstans. Ja. Oj, här är en trappa men den är fetlåst. Vad sa du? Det var rätt bra akustik här. Oh, sådär behöver jag. Ska du ta den? Ta vad du vill. Ingenting var kanske skarpt. Det här var ett crazy ställe. What? Tänk att det står såna här ställen liksom överallt, bara helt tomt. Övergivets värsta stora crazy place. Nu har jag tröttnat på det här, nu får vi väl åka till båten någon gång. Båten ligger som på ett högst kryptiskt ställe någonstans. I ingenstans. Oj. Det ser ut att vara typ en fågelkoloni där ute också. Ja. Får väl se om de... Oj, nu flyger de. Men länge de inte attackerar dem. Jag tror att de kanske kommer attackera oss. Det är den där tärnan, men den kanske har unga någonstans. Nej, jag tänker den här. Om vi kutar till båten då? Ja. Jag tror att de är väldigt många. Om vi inte går på deras bebisar så tror jag att vi klarar oss. Lite bajs. Och så är man barfota. Smart. So far. So far, so good. Shit, de har till och med satt på den här. Oj, undrar. Är det långt? Det är långt ut. Åh, vilken läskig stege. Kan man gå på den? Vi kan prova. Jag tror vi kan gå på den. Man ser läskig ut, tycker du? Jag tycker de ser... Gud, vad tajt är du? Så försök om inte tappa i någonting. Ett år! But now I'm back, baby! Cool. Rätt trashig. Den är rätt trashig. Men hade man ägnat lite tid och typ... Om det är någon som vill köpa den här båten så kan de bli... Kan du få göra det? På en morgon. Jag tror det är upp, närmare åt det här hållet man ska. Det var så länge sedan jag läste kartan. We haven't located us yet. Frågan är vart vi är. Frågan är vart vi är. Oj, den där bryggan ser ännu risigare ut. Jag kommer fortfarande inte ihåg vad det hette där. Buskita. Caution advised when navigating in the vicinity of Buskitan Harbor due to non-charted underwater obstructions. Damn it. Uncharted underwater obstructions. Yeah, that's what it says. Darn it. Det finns på svenska också. Fast det gör ju inte saken bättre. Vid navigering i närheten av Buskhyttans hamn där stor försiktighet iakttagas. I området finns ett flertal undervattenshinder som inte redovisas i sjökortet. So yeah. Du får gärna ta tag i det. I ett getingbo där. Om jag tar det ovanifrån kanske. Är det tungt? Jag har aldrig hållit i ett getingbo. Det är väldigt tungt.
Skämtar du? Vad sa du? Det är väldigt tunt, ja. Nej, det är väldigt tunt alltså. Lätt. Jag är så himla rädd att det ska komma. Jag lyckades plocka ut ett ur kanoten. Vänta, vänta, vad gör jag? Tänk om det var någonting som levde där i. Nu har veganen dödat getingen. Fuck you! Jag tror inte heller att det var någonting i. Nu ligger Steve tänderna. Man måste vara ganska YOLO liksom för att segla till en början. Och sen så måste man vara ganska YOLO för att segla en båt utan motor. Sen måste man vara ännu mer YOLO för att segla en båt utan motor ut ur en hamn med massa underwater obstructions. Är vi YOLO? Ja, det är vi nog. Vad händer? Är den... Det blir alltid lite så här kaos. Men nu måste jag kanske hissa seglet här. Om... Hissa inte någonting för guds skull! Hur går det? Inte så bra. Det såg ut så här från början också. Men du vet... En djävulsknut. Är det så det heter? Nej, jag vet inte. Vad heter den nästa? Gordonsk knut? Knop kanske? Va? Okej. Upp med seglet. Jag kan nog inte filma samtidigt. Nej, för så. Vi har i alla fall för seglet. Okej. Vi ska ha rakt ut mot... Fan, du har mycket bättre syn än jag. Vad säger du? Jag sa att du har mycket bättre syn än jag. Jag tror att vi ska liksom lite mer, ja precis, vi ska lite... Det här är nog en bra kurs tror jag. Va? Det är en prick där, ser du det? Eller pinne. Jag tror inte att vi kommer att se någonting. Okej, okay. Men skit i stenkistorna, de finns nog inte. Igen nu. Det här klarar vi. Ja, vilken sida av pinnen är grunden? Vi kommer ju aldrig komma in här igen. Man kryssar ju alltid dubbelt så länge, minst, eftersom det tar dubbelt så lång tid. Nu har vi definitivt åkt förbi grundet. Alltså man fattar ju typ varför folk söp när de var på sjön förut, för att typ lugna ner sig. Nice. Vart är vi på väg? Ska vi åka ut till den där ön där ute eller någonting? Ja, den där kanske? Där? Ja. Okay. När man väl börjar segla så vill man segla längre. Skallar. Surskallar. Surskallar. Ska man sluta vara seglare och bli heltids-youtuber istället? Kan du inte vara på dem? Om jag blir en sån här... Om jag blir en sån här rik youtuber. Ska jag ha en dyr båt och ha personal som fixar den. Jag skulle vilja ha en sån båt. Alltså, no offense, men jag tycker att roder som ser ut mer som stora skepp. Med en riktig ratt. Liksom. Ratt, ja. En sån skulle jag vilja manövrera alltså. Mm. Eller det är inte så här kallt, men det är ju inte världens varmaste heller. Jag kommer nog bada ganska snart. Jag blev så trött typ av att segla så här i 5 minuter. Eller den där har ramlat. Ja, vi har seglat. What happened? Var ja, låt det vara. Allting på den här båten håller på. Den är bra ändå. Allt håller på att gå sönder ändå. Vad var det? Till slut ska allt bli sand. Aj.
Jag såg inte att det fastnat något nät i alla fall. När jag var ny. Om vi inte seglar in något land snart så kommer vinden kanske avta mot kvällen. Klockan är typ redan 7. Jag pratar lite med YouTube. Vad gött det ser ut. Rather nice. Jag vet inte om det är en jättedålig idé att flyga drönare från båten. För det är så mycket stag och skit. Eller om det bara är en dålig idé. Eller om det bara är en dålig idé. Vi får se. Om ni ser några coola drönarklipp nu så var det en bra idé. Annars så har jag kraschat den. För att du fångar henne. Nu ska vi bara försöka segla hem innan det blir vindstilla för natten. Okej, okay, men hissa storseglet så tar jag ankaret. Går det bra? Ja. Är det lerigt? Ja. Oh, det är sån här massagelera. Det är jätterent. Det är typ som man skulle vilja stoppa i munnen. Nice. Har vi kastat loss och är på väg tillbaks. Det går inte så snabbt. Än så länge. Va? Jag kan ta bak ankaret sen. Det går liksom inte att beräkna hur lång tid det ska ta att segla och sådana där såna här saker. Vi hade inte med oss några sovsäckar heller. We did not plan for this. Det är lite vattnet. Och nu kommer vi. Ja, bra. Jag tror att det är lugnt nu. Nu har jag ju inte min flytväst på mig fast den kanske skulle behövas. Jag ska hämta flytvästarna. Ja, gör det. Jag är inte så bra på simma. Det är alltid mycket mer action att kryssa jämfört med att åka med vinden. Härligt! Det här är underbart. Försöker undvika ett grund här. Vi vet inte vad som är värst. Åka på uncharted waters eller åka på grund. Jag tror att vi måste slå snart. Shit. Styr inte mot ljuset. Måste typ styra mot ljuset. Ja, okej, styr mot ljuset. Stora målar. Vi klarar det den här gången också. Ja, det vita repet, ja. Hade vi förut. Så. Nu får jag inte plurra med drönaren och kameran och allting. Ska jag ta någonting? Vill du ta kameran? Okej. Okay. Och jag är inte trasslad i någonting. Okej. Okay. Yes. Precis när du slutar filma så stack jag mig på ett fiskben. Det är visst fullt av fiskben här också eftersom det är så mycket fåglar. Det gjorde du ju förut också. Ja, det var andra fiskbenet.
Ugglan skulle jag nästan filma. Så den här himlen. Vad sa du? Alltså, varje gång man seglar så är det så här värsta himlen. Hej då båten.